Ja, in med dem. Det är nu biljakten börjar. Och den här mängden ryssar gjorde att bilen blev väldigt tung svår, i arslet. Ja, och väldigt svårkörd. Ja, det ser man sen när vi kommer till biljakten alldeles snart. Ja, ja. Det var verkligen, det var tungt alltså. Jo, jo. Du ser, vroom. Tur att det var en sexa där bilen. Ja. Rakt sexa, fan. Ja. Men det är så synd att vi körde nu, sönder dem. För nu. Det är riktigt. Ja, nu får man verkligen se. Det är lite balla grejer. Kolla här, den här jakten. Då ska kommer. Folk veta, vi har inte förstärkt bilen eller någonting. Nej, allt original. Allt är original med en bil från 1969-70 tror jag. Den här tycker jag är snygg. Kolla nu. Med ryssar i. J-kurva. J-sväng heter det. Ja. Mm. Ja, det funkar. Fan. Och inget är uppspeedat i den här sekvensen. Nej. Heller. Och jag kommer, man ser ju att vi gör ju allt det här bara för att vi tycker det är kul att köra bil. Ja. Kolla här. Det är det enda vi gör. Vi tycker det är kul att köra bil. Det var fullständigt livsfarligt det här. Och den där ladan hade vi kolla, lånat. Titta vad fort det går. Här går det skitfort. Den här är snygg. Kolla nu när vi åker upp på rampen här. Jag får med det lättare. Jag tror vi är uppe i 80-90 här. Ja, där, kolla. Det är inte brett. Det är inte brett här. Och nu. Här håller du på att välta. Där. Fy fan. Där är på att välta. Just det, fy fan. Och där, kolla. Jävlar. Ja, det här är bra. Jävligt kul alltså. Fan vad roligt. Och här. Kör där kör vi in i varandra. Fan vad kul det var. Skottlossningen är klippt i takt. Prostig och pappri! Men vad fan? Det är väl inte dags att läsa manus nu? Men jag ska inte läsa manus, jag har en idé! Vänta! Prostig, rutta, fröta, hjältsinda, bebe! Da, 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 da! Ja, det är de förbjudna ryska skämten nu, just det, nu, precis. Strömlig prästning på business av Tjernobyl! Strömlig bro! Njöt! Njöt! Ta in med slutklämmen också! Okej! Okay. Ser du båten bakom? Var det Estonia? Var det? Det var det. Åh oh, fan, precis innan den... Ja. Ja, precis. Eller ja, samma år. Ja. Har aldrig tänkt på det, så den är. Nej.